Tjenare, tjenare! Varmt välkomna åter! Ja, kul att ni tittar igen. Nu har jag väl fyndat, tycker jag. Rena rama tokrean! Ja, verkligen tokrea. Jag ska lägga upp det här på min Facebook-sida där det finns tips om tokrea och D-Max och fyndvaror och sånt där. Det ska jag göra. Ja, varmt välkomna in där då. Länken dit finns här nedanför. Ja, det var en kompis till mig som hade hittat en ficklampa i alla fall. Och den kostade 399. Ja, kan du hjälpa mig att beställa en sån? Ja, jo, men det är väl inga problem. Men ja, han berättade vart den fanns och sådär. Jag tänkte, undrar om det inte finns billigare. Så. Ja, i alla fall då så hittade jag en sida. Jo då, halva priset. 199 kronor. Det var ju bara det att sen köpte man två stycken. Då var det 179 kronor styck. Och inte nog med det så hade de ju just när jag beställde en rabattkod på hemsidan så man fick ytterligare 20% i rabatt. Så då var det alltså 143 kronor styck. Så ordinarie pris för två är ju då 798. Och det var ju då alltså 286 kronor för två stycken. Det är ju då alltså 512 kronor i rabatt. Det är sanslöst, tycker jag. Ja. Och det var fri frakt dessutom. Ja. Shopido. Ja. Vi börjar väl med unboxingen här. Jag babblar och babblar och babblar. Ska du aldrig öppna paketet, tänker ni väl? Ja, jo då. Jag ska öppna paketet. Det är ju unboxing här. Det är klart vi ska öppna paketet och kolla vad det är för någonting. Det är i alla fall en... Ja, om det nu verkligen är original, en Bell Hovel Tacklight 2000 lumen, 140 gram. Väldigt mycket plast här. Sån här bubbelplastkuvert. Ljuslägen, låg, medium, hög, blinkande SOS-läge. Ja, och det är fokus och det är sån här kre XML-T6 LED-diod. Levereras i helt vanlig vit kartong. Ingen tryck eller någonting. Jag vet inte om det här är någon dålig kopia eller om det här är original. Eller... Ja, jag vet inte om den här för 399 är någon original eller så var det bra med det. Men jag tror att de här som var för 399 på en annan hemsida, det är nog precis samma som de här. Ja, superstark ficklampa med zoom. Rabattkoden var Cyber. Det var väl Cyber Monday, misstänker jag. Som inte hade hunnit gått ut. Så jag lyckades få den då. Och då var det 71,60 i rabatt. Bara tack vare det. Ja. Ja, det är väl inte så mycket mer att orda om. Unboxing var det, ja. Tar och plockar ur en sån här. Ska vi se hur den ser ut. Ja, den ser inte så märkvärd ut den här egentligen. Röd knapp på baksidan och verkar det vara aluminium i alla fall. Ja. Ska vi sätta hit batterier? Hur gör man det då? Har ju ingen instruktionsbok liksom. Det var det ju dåligt med då. Hur sätter man i batteriet då? Ska man vrida ut den här? Det här är ju zoomen. Det vart ju rejält mycket längre när den är helt utzoomad. Jaha, men hur får jag i batterier? Det skulle ju levereras utan batterier. Ja, bevisligen utan batterier. Men man tar tag och vrider där. Och där sitter en O-ring kommer fram också. Ja,
ser vi den O-ring där. Ja, det gäller ju att göra på rätt sätt. Ja. Och sen är det då en hållare för trippel A. Men man ska även kunna sätta i ett sånt här batteri. Som brukar sitta i samma battericell som i bärbara datorer och skruvdragare och grejer. Och ett 18650 batteri. Så, ja. Vi prövar väl då. Men det är ju väldigt glapp så här. Ja, får väl se om det funkar då. Så inte det blir värsta kortslutningen här eller någonting. Det märker vi väl då. Jag tyckte man hade kunnat fått med typ någon hylsa och satt runt batteriet så att det faktiskt inte hade fladdrat runt om man säger så. Ja, det lyser ju. Ordentligt lyser det. Ja, vad är de olika lägena nu då? Hur ändrar man lägen liksom? Zooma kan man göra. Oj, vad konstigt det vart. Jaha. Nu hoppar det här SOS-läget igång i alla fall. Blinkar som bara den som ni ser. Nej. Där var nog SOS-läget. Det var nog typ något strobbläge tidigare. Man trycker tydligen flera gånger på den här. Så ändras lägena. Det var ett väldans blinkande det där då. Jaha. Jag kommer att visa i en video lite mer hur den här lyser. Och jämföra den även med några andra lampor. Julas. Olika ledlampor med såna här skruvdragarbatterier. Och även någon billig lampa från Wish kommer jag jämföra med. Så det blir lite spännande att se vad det är för olika lampor så att säga. Och ja, hur mycket lyser det och hur ser det ut? Ja. Så ni kommer att få se den här lite mer framöver. Det här är ju bara en unboxing. Men exakt mer hur det lyser. Ja, vill ni se det så får ni vänta lite. Men så fort jag har lagt upp den videon, hur den här lyser i jämförelse med Julas ledlampor i röda serien, den här Mektools Multiseries och en Wish-lampa. Ja, när det är gjort så då kommer länken att finnas här nedanför. Kul att ni tittar ännu en gång i alla fall och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och glöm inte att trycka till på prenumerera-knappen här nedanför så ni inte missar någonting. Det kan ju dyka upp precis vad som helst. Ja. Varmt välkomna åter. Hej då!